Så vad händer på slusseldagen? Jo, alla får presenter och vi har fest och så firar vi ankomsten av slusselsnubben. Slusselsnubben? Hur ser han ut? Han har skägg, tofflor och en läderrock. Är det allt han har på sig? Han borde kanske gömma sig för polisen. Nej, alltså han är supercool. Därför kallas han snubben. Han gör oss alla presenter. I en släde? Ja, det är ju ingen snö så han kör sin magiska van. Med renar? Nej, han är för cool för det. Han har några... Dobermann. Vad heter de? Kraschan, Smärschan, Härsken, Råslaktan och Rabies. Är du säker på att slussesnubben är snäll? För han låter ganska hårdrockig. Ja, men du vet, hårdrockare. Det verkar tuffa, men det är bara hippies som gillar läder. Coolt. Får vi ledigt från skolan? Självklart. Berätta mer. Hur kommer han in i huset? Genom toan. Wow! Varför? Nej, kom igen. Han vill inte få sot på sig. Vilken musik spelar man på slusseldagen? Grindcore. Vad är grindcore? Ja, grindcore låter ungefär så här. Bra. Det är viktigt att man inte blandar ihop det med black metal som är mer som... Ett annat vanligt misstag är förväxlade med viking metal. Det låter mer som man slår med en yxa på en soptunna. Tack Rocky, men ska inte du köra bussen? Jo, men jag pratar hellre om slusseldag. Lagslussesdag, fröken Primat! Vad betyder det? Betyder att vi får ledigt från skolan och presenter från slussesnubben? Det låter som total mega, Kalja! Vad är det? Rappa Kalja gånger tusen! Nej, det är sant! Varför tejpen? Det har varit så deppigt att jag har glömt hur man ler. Precis som mina ansiktsmuskler, så jag improviserade. Men nu när det är slussesdag så behöver jag den inte längre! Skärp dig! Slussesdag är en lögn, det fattar väl alla? Nej, det är en etablerad helgdag. Slusseldagen kommer från ett land där man gör saker. Den heter slusseldagen. Jag använder den ursprungliga preussiska dialekten. Vad gör du där? Jag var så låg att jag ville gå i det. Men det visar sig att vad jag nu än är inte gör sånt. Hur som helst, alla får en ledig dag. Glad slusseldag! Hurra! Vänta, kom tillbaka! Det är skoldag! Jag ska bevisa att det inte finns något att vara glad över i januari. Det var då som fröken Primat fick en bra idé. Att slusseldam och lögn skulle hon få folk att se. Pappa, var du på tröjan? Från slusselmarknaden. Finns det en slusselmarknad? Var tror du jag köpte toalettpintet? Sov, äter vi till slusselbordet? Rosa blekmedel, gödsel, shampoo, granering. Fel sida. Fråga igen. Vad äter vi till slusselbordet? Hundvalpskräm. Ha! Skojar bara. Klassisk slusseldagsskämt. Vi äter skräpmat! Det värsta ni kan komma på. Det värsta jag kan komma på! Vidostens krafter! Vid baconets krafter! Vid det processade köttets kraft! Vi